Hej på er, kära vänner. Joel här. Ja, om ni kollar in Tarsan Extra på YouTube och kollar när han reagerar på TikToks, så kan ni få se att jag är med när han reagerar på några av mina videos på TikTok. Ja. Så gör det, så gå in på hans kanal, Tarsan Extra, ja. Så kolla in den videon när han reagerar, ja, på mina videor, alltså på TikTok. Ja. Så jag är med på hans YouTube-video. Ja. Hur coolt är inte det? Visst är det grymt att jag är med i hans video. Var det bra. Hej då.